Jaså, fröken Svantesson, du letar efter jobb, men det gör ju faktiskt alla som är här. Men tar du dig en kölapp, för nu är du ibland folk, så kommer vi ut med en hittepå-åtgärd. Har du skrivit in ditt CV och personuppgifterna och alla erfarenheter som du har? Om du har någon udda hobby eller fritidsintresse, om du har barn och vilken skostorlek du har? Jaså, du är färdig nu? Ja, det ser ju riktigt ut. Sitt och vänta lite, bläddra i platsjournalen. Du kanske hittar dig ett jobb där, men jag betvivlar det rätt starkt. Men snart ska du få träffa någon ur personalen. Ja du, fröken Svantesson, då ska vi se. Jag ska matcha din profil mot de jobb du skrivit in. Arbetsmarknadsminister, nej, det är ingen idé. Det var ju ifrån det jobbet som du lämnade in. Vi bedömer det som så att du behöver ha en coach som ska berätta för dig sånt du redan vet. Och du tonar ner politiken för en lite mer ödmjuk approach. Du vill väl inte fastna i arbetslöshet? Vi har faktiskt ett jobb som skulle passa dig rätt bra. Det är liksom samma kompetensnivå som på det du redan gjort. Du ska måla om en möbel som du målat om förut. Det är arbetslinjens linje, det vet ju du. Jaså, det verkar inget kul. Ja, det spelar ingen roll. Du ska söka det vi säger till dig att du ska söka. Du ska vara beredd att flytta dit där du kan få ett jobb, fröken Svantesson. Du måste vara flexibel. Det finns för så gott om jobb i ditt närområde, men det skiter jag i. Du ska pröva sig mot hela arbetsmarknaden, och så krävs det kompetens som du tyvärr inte har. Och en aktiv åtgärd från oss tar minst 90 dagar.